Här har vi då, du får 40 med ett system för infacker. Eller infocker som vi säger. Där har vi en sån tant där som vi kan ta hem på. Och den andra här. Och går vi fram här och tittar så ser vi då att vi har dragit dem via brytskenorna här. Brytblocken och sett block dit. Och så ut där och tillbaka. Och här går vi upp hit. Och så tillbaka till masten för att få en vettig avlastning. Och vi får också en utväxling. Mot vantet sätter vi en liten svart kord, chockkord, som gör att den här lågfriktionsringen i lättmetall som är målad inte skramlar så mycket. Dubbelblocket för att köra det här har jag fäst med en förlängningsschackel ovanpå rodkickens schackel. Det ser ut att bli riktigt bra. Och med det här sättet så får vi då in focken, därav namnet infocker. Utan att förväxla med några andra uttryck. Vi kan då se här att focken har gått in i stort sett nästan 2 decimeter längre. Och vi får en fin kurva och en fin spalt mot storseglet. Lite fladder där, men det var väl bara för att vi gick lite för högt kanske. Så ser det ut på en Dufour 40E Performance med ett system för infocker.